Städa. Go. Go on. Good girl. Nästa. Go on. Good girl. Go get another one. Where are your toys? Bra. En gång till. Good girl. Kom för mangodis. There you go. Go get your toys. Bra. Gå och sök. Gå och städa. Städa. Gå. Bra. Duktigt. Var är grisen? Gå och sök. Where's the pig? Where's the pig? Grisen. Där ja. In the box. Good girl. Over here. Okay, last toy. Over there. Last one. Där, bra. Oh, oops. Bra! Tack, tack. Tack, tack.